välkomna till dagens Kökets middag. Nu ska jag laga en otroligt enkel och otroligt god rätt. Jag ska laga en portabel silltallrik. Och jag kommer använda mig av matjessill, jag har kokt potatis, jag har massor med härliga krispiga grönsaker, brynt smör. Och så kommer jag rulla in allting i ett tunnbröd. Alltså hur enkelt och hur gott. Vi börjar med att skiva upp sillen. Matjessill, det är ju verkligen en del av typ den svenska folksjälen, tycker i alla fall jag. Dock kommer den ursprungligen från Nederländerna och matje, det betyder jungfrusill på holländska. Och den är kryddad med bland annat socker, kanel, kryddpeppar och nejlika. Och så är den liksom lagrad på tunnor faktiskt. Och otroligt god. Det är min favoritsill. Jag bryner smöret på hög värme, men då är det viktigt att ha stenkoll, för det bränns lätt. Och det som liksom blir det här lite nötaktiga kola, lite liksom karamellfärgade, det är faktiskt mjölkproteinet i smöret. Det är det som är så himla gott. Så våga bryna på. Jag skivar upp rädisorna och jag skär av den här lilla roten och sen så skär jag av blasten, men så att det är lite grönt kvar, det tycker jag är snyggt. Nu var också den här blasten så himla himla fin och den går alldeles utmärkt att äta, så jag kommer slänga in den i tunnbrödsrullen, för den blir lite som en, ja, men en sallad eller en spenat. De är också väldigt goda att steka faktiskt. Ska jag bara montera mina tunnbrödsrullar. Och det råkar faktiskt vara så att det är tunnbrödets dag idag. Och därför tycker jag att ni ska göra de här och ta med dem ut i naturen. De är perfekta på en picknick. Jag har valt crème fraîche till den här rätten för att den är mycket fastare och den är lätt att bre ut. Men har du gräddfil hemma funkar det lika bra. Till sist har jag på smörgåskrasse för lite pepprighet, gräslök för det är perfekt och klassiskt och gott. Och sen självklart lite extra svartpeppar. Nu ska jag försöka rulla ihop den här. En god silltallrik invirad i ett härligt tunnbröd. Perfekt picknickmat. Laga det här. Receptet finns på köket.se. Och så önskar jag er en fantastisk dag. Hej då!